Tidernas gryning började vi. Vår väv som blev ändlöst lång. De namnlösa nonorna vi, som glömdes bort i badernas sång, som vävde för levande stora och små, för Guds moders dräkt och så, vävde för kriget och Satan vi vävde vi spann, för kyrka och Gud, för bödens röda skrud, efter lag och Bibelns bud. Och vår väv blev längre än vintergatan. Den räcker för att täcka hela vår jord. I varv på varv till ett jätteknyte, och döljades naken hetens lyte. Tur vi vävde och ur vi en spann, väven ändå aldrig räckte till att skyla var frysande kvinna och man. Och i sirenernas tjut ska vi väva för den kommande släkten. Aldrig ska vi väva sista dräkten.